Mijn hele leegzak. En je ziet het. Maar det här är en gammal dröm. Ja, faktiskt. Kolfibermatt svart. Ja. Faktiskt. Men det är skön. Jag gillar lite snabba bilar, det är kul. Men det är alltid när man var liten, man ville alltid ha en fin bil, så var det. Och nu drar vi till... Rissne. För de har ju fredag bilen, du är lugn. Ja, i början blev jag stoppad mycket av polisen. Aha. För de var lite chockade över bilen. Vad sa de då? Nej, de bara frågade vem jag var och sådär. Men sen... Så nu känner de igen mig, det är lugnt. Okej. Okay. Vadå, de trodde du hade snott den? Nej, men man vet inte. Det är liksom... Jag vet inte. De undrade väl varför jag körde runt i det. Så kanske så. Jag vet inte varför de stoppade det. De frågade lite frågor och bad om körkortet. Och sen vissa kände igen det, så då var det lugnt. Liksom. Vad kände du när du stack ner till bilhallen och pekade? Ganska, ja. Jag köpte den faktiskt via internet och sen så bad jag den folierad. Så när jag kom hem till Stockholm så stod den och väntade på mig inne i Stockholm. Aha, okay. Och då stod den så där snyggt och väntade. Då blev jag jätteglad. Alltså. Jag älskar bilar. Alltså. Det... Drömmen är att alla vi kompisarna ska kunna ha en grymt skön bil och så åker vi alla. Men vi har några snygga bilar där vi kommer ifrån. Det finns bra bilar. Det är kul. Det är bara en sån rolig grej. Det är bara dumt egentligen, men det är kul att ha. Så när du kommer till dina gamla hoots, kör du några varv extra där bara, du vet, så att alla ska se? Nej. Med mer vevad ruta? Nej, men det är väl, entrélåten är ganska viktig kanske. Ja, all right. Så man har rätt låt när man glider in i centrum där, perfekt. Den är otroligt viktig. För en entré kan man snacka om. Jag glider in i en, jag tror jag, BMW 650i. Den är fet. Den har många hästar. Och så gled jag in till en låt och den gjorde jag en skön entré liksom, och den snackas det fortfarande om liksom, så där. Så det är entrén som är viktig. Okay. Vi får se hur du kör in nu i centrum. Jag har en liten enkel bil uppe. Ja, men det är låten som gör allt. Okej. Okay. Jag ska tänka på det. Tom Jones, funkar det? Kör. Kör sex bomb.